Ingen fest är fulländad utan ett dragspel. Kvällen är räddad. Marcus Falk är här. Så, tack så hemskt mycket Daniel. Ni vet ju att den här kvällen har tillkommit på Daniels initiativ helt och hållet. Det är hans idé, det är han som har styrt upp att den här stödgalan för Japan genomförs ikväll. Det tycker jag är bra gjort. Tack ska du ha Daniel. Det är bra gjort för er också att komma hit. Att vi får en sån här publik. Ni vet att sitta på scen och stå på scen och spela, det är ingen sak. Men att det kommer folk och lyssnar, det är stort. Visst är det. Ni vet, samhället, världen består av två sorters människor. De som vill visa PowerPoint-presentationer. Och de som inte vill titta på dem. Så att ni är här, det är stort. Tack ska ni ha. Jag ska spela en låt och durspel för en låt efter Klepp Konrad. Bohem, musikant. Gårdfarihandlare och urmakare från Glommersträsk i Norrbotten. En lite behändig durspelslåt i sin enkelhet, men som innehåller mycket hopp. Hopp som vi alla behöver, både på det personliga planet och när katastrofer inträffar. Ibland är det så att man vandrar i dödsskuggans dal. Ibland sker katastrofer, men då ska man veta det att det blir bättre. Det är faktiskt så vist innehållet att det blir bättre. En hoppfull vals från Glommersträsk.